det dags för fredagsfräckisen. Det hände en olycka, det är rätt många år sedan det här. Det var nere på Krönlajst, det hette Appetovska på den tiden. Det var en stor sån olje, sån cistern, de hade full öl där. Och en som drullade, han ramlar i där. Och drunknar ju. Så Erik, hans kompis, han skulle gå hem till änkan och berätta detta ju. Det var inte roligt. Men han gick där och funderade och så, och till sist så knackade han ju på. Och så berättade han ju hans fru att Olle hade ramlat ner där och drunknat i ölcistern. Och hon blev väldigt ledsen, det blev hon ju. Hon sa, sätta ner en stund, ja visst. Suttit en stund så sa hon, tror du det gick fort för honom? Ja, sa Erik. Fort och fort, han var ute på pinka tre gånger i alla fall.